hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt koncept på kanalen. Hela Sverige jagar oss lite likt på rymmen, förutom att nu får vem som helst ställa upp och jaga oss helt enkelt. Precis så, vi har bara ett krav och det är att de som jagar, de ska filma oss under tiden som de springer efter. Vi kommer vara i Göteborg i den här första videon. Varje halvtimme så kommer det komma upp nya ledtrådar i form av location eller en bild. Det finns ju en skillnad och det är ju att när vi kör bara vi så måste man vara kvar 5 minuter. Det struntar vi, för det blir för svårt. Det kan vara 100 personer jagar oss. Vi har ingen aning hur många det kommer vara. Exakt, det går ju inte. Och vi har 3 stycken otroliga priser. Vi har ett PS5 Slim, vi har 10 000 i cash och vi har 10 000 i presentkort på NK. Över till avsnittet. God morgon, god morgon och god morgon. God morgon. God morgon. Hej YouTube. Hej, hej. Tjabla! Dagen är kommen. Idag jagar vi JRC. God morgon. Klockan är 20:12. Snart drar på rymmen i Göteborg igång. Och jag ska hitta JLC. Det kommer vara så mycket svårare än vad jag tror. Också för att själva liksom stan i Göteborg är ganska liten. Men sen så här, när man börjar räkna in mer så är det ju, alltså, det är ju stort. Min oro är att jag kommer börja i Kungsbacka och att vi är helt fel sida av Göteborg. Ja, eller Göteborg. Ja, för vi är liksom mitt in i stan och det är ju bra. Men om de är liksom i en förort, vad fan gör vi då? Vi är i Partille. Jonas googlade igår och kollade efter en av Göteborgs bästa kebaber. Och då ska det vara Dunder Döner. Det ska vara riktigt bra här i Partille. Så vi tänker att vi inleder videon med att ta varsin döner. Fan, lite kebab har man inte dött då. Nej. Nu känner jag att jag har fel praktik. För nu är klockan typ 20:15 och jag är liksom mitt i stan. Och det känns fel, för det känns inte som att de kommer våga vistas här. Vi måste äta snabbt som fan, för om 21 minuter börjar det. De har sett oss. Vi äter så mycket vi hinner på en kvart. Sen vi kan inte gå åka om 21 minuter. Vi har 15 minuter på oss. Tack så mycket. Men kolla här, vet du. Du, det här ser jätte ut. Men Niklas, du måste också äta. Ja, jag vet inte. Vi gör det. Vi lägger ner. Vi syns när vi är klara. Vi slänger det. Tack. Åh, jävlar, Luke. Vad fan händer nu? Det var så jävla mycket ju. Vart är bilen? Hallå, det är det. Vart är bilen? 1,5 minut, men han är ju här för fan. Han är ju precis. Han kommer nu. Klockan 11:58. Nej, sluta. Grab Getty! Hallå, det är 40 sekunder. Så han motorsågen. Varför är det med? Varför är det med? Varför är det? De säger bara. Det är 30 sekunder. Ja, här kommer vi passa på. Ta. Det är typ 10 sekunder. Jag hoppar in här. Hoppa in bara. Kom. Här är flera stycken. Kolla tiden. Tiden åt. Kör bara. Nu har jag lagt upp första bilden också. Nej, den är vit bil ska följa efter oss. Ja, men vart ska vi nu då? Vi får byta. Vad har du tagit? Haga. Vi kör det. I Haga så finns jättekänt i Göteborg ett fik som gör så här stora kanelbullar. För er som inte bor i Göteborg vill vi ändå visa upp det. Det är ändå vår stolthet. Ja, lite. Kommer någon kan vi gömma oss i bullen. Vi har klämt en döner precis. Ska vi åka och käka en bulle nu? Klockan är 12. Dunder. Är de i Partille? X1-an, vart fan går den från? Nogsan. Nu springer vi. Nu är klockan 12 och nu har börjat. De är i Partille och vi är på Eden. Börjar inte bra här. De befinner sig på Dunder Döner i Partille. Så jag tänker vi skyndar oss dit direkt. Nu är klockan lite över 12 och JLC la precis ut att de är i Partille. Det är ingen idé att jag åker dit. Det tar 40 minuter kanske. Men jag tänker att de kommer ju åka därifrån direkt. Eller jag tror att de kommer hålla på så hela dagen. Som direkt när de lägger upp någonting så åker de. Så nu vet jag inte riktigt hur jag ska tänka. Det känns som att jag måste ha någon slags bättre taktik. Nu är vi i Haga. Här kan det absolut springa folk runt och... Och jaga. Nu går vi på huvudgatan helt öppet. Så här finns det ju risk att någon kan hitta oss nu. Ja, 100%. Det är här man går om man går i Haga. Men vet du vad? Nu är det så här. Snabbt in. Splitta en sån bulle. 4 koppar kaffe. Sen drar vi. Grejen är att vi ska skicka location om 15 minuter. Nu har jag kollat upp Dunder Döner i Partille. Vi byr oss mot Partille Arena. Så tar vi bussen dit. Nu är vi på väg mot Partille. Ja. Vi har fått här 13 minuter. Ja, nu står vi här. Centralstationen. Vänta på nästa pin eller bil. Vi har allt här nära oss liksom, så vi kan se vad gubbarna är, så rör vi oss dit. Vi är Haga. Vi tror vi såg dem i fall. Vi såg någon med kamera. Ska vi ta bullen on the go kanske? Vi hinner inte sätta oss ner här och ta en bulle. Nej, det gör vi inte. Ska vi göra det också och skicka pinnen här och så får vi gå uppåt bara liksom. Ja, ska vi ta Skansens krona först då medan vi ändå är här? Ja, vet du vad? Så köper vi en bulle. Köper varsin kaffe. Så tar vi fika uppe vid Skansens krona. Åh, bullfika. Ja, exakt. Jag tror vi ser JLC framme. Ska vi springa eller? Kör igen.
Efter Kronan där uppe så åker vi till Karlatornet och han möter oss där nere. Och jag sa 45 minuter. Ja, fan vad bra. Ja. Ska vi dra upp det till toppen då? Nej, de har hittat oss. Fuck! Yes! Ja, det är bra! Det är bra! Bra jobbat! Alltså, jag sa ju det! Hur fick du reda på att du var här? Vad var det igen? Tur! Fan, vad sjukt! Nej, bra jobbat! Du. Nej, kolla! Grattis! Vi var ju långt ner på gatan. Så ser vi på kameran. Det var nog det som sålde oss. Så, men vi var inte säkra, så vi föll efter. Och så stack ni in till vänster, tyckte vi. Så vi föll efter, så var det bara helt tomt. Nästa steg är att du ska välja mig, Kalle eller Lukas. Bara välj någon av oss. Vi sitter på varsin pris. Du har sett vad priserna är, kanske? Ja, då. Kör Lukas. Ja. Du har vunnit. Nej, fy fan. Pesamman. Ja, det är bra! Så jävla bra! Jag såg att vi skulle bli hittade här! Nu, både jag och Lukas bara, helvete! Bara, tror du verkligen han är ens jagad oss? Lukas, ja för helvete! Nu blir vi prishittade. Då har vi en ny halvtimme nu. Ja. För nu står det ju folk runt omkring och kollar. De kan inte ta oss nu direkt. Utan nu så här, nu, precis som när vi kör på rymmen. Vi blir hittade. Nu sticker vi. Om en halvtimme lägger vi ut nästa. Liksom. Ja. Alltså jag sa, jag visste att vi skulle bli hittade. Helvete vad snabba var. Ja, helvete. Aha, det var det. Vi har redan blivit taffade. Nej. Och det var i... Hagar med Haga. Haga. Vi kan väl gå och se Haga? Ja, så är det. Hallå, ska vi röra oss? Vi åker dit. Det kommer en ny pin om en halvtimme. Vi har redan blivit tittade en gång. Fan. Ja. Det är väl inte bra jobb. Fan, det här är bra. Det här gillar jag. Man får inte ha bil. Så... Nej, exakt. Nej. Exakt. Nu är det jag som springer. Som fan. Ah! Hej. Jag sprang från Brunnsparken. Ska vi förklara det här för dig? Ja. Nej. Det har precis, jag har precis blivit taget. Och du har lagt upp kille. Ja. Men så är det ju. Vi måste... Jag bara ser att alla är så glada så kommer du upp med det. Nej, nej, nej. Ja. Men inte upp för fan. Nej, det här var fan inte roligt alltså. Nu hittade jag dem, men så var det för sent. Och jag sprang. Alltså, jag sprang så långt. Men helt slut. Men fan, vad segt det var. Alltså, jag blev så glad när jag såg dem. Jag bara, jävlar. Vi var i Haga, vi såg dem. Vi bildades en flock. Ja, vi vandrar vidare. Vi inväntar ny pin. Det gör vi. Inget än. Ja, nu står vi här redo vid boysen och... Ja, boys och ride då. Vänta på nästa pin så vi ska först på bollen. Är det du? Jajamän. Är vi taggade? Ja. Är vi taggade? Ja! Ja! Bra boy! Här springer han också. Det är han, det är de också. De springer efter, vad fan? Jag springer. Kolla, de springer här. Men kolla. Men tror han att han kommer komma ikapp? Om han är sprinter, tänker han att det är kö dit vi ska. Det är så. Men han går fram i bilen nu. Ja, men om han hänger med. Nej, men kolla gubbe, han hänger på alltså. Ja, jag menar det. Om 5 minuter skickar vi pin. Ja, men då är vi ute på bron nästa. Men vad är klockan nu? Står han bredvid bilen när klockan är 1? Då är... Ja, klockan är, det är 4 minuter kvar. Han säger det. Han kommer nu. Han är galen. Varför kör vi ner här? Va? Vi måste se ner på... Ja, men vi, det är bron. Ja, de kommer. Älvsborg. Vi kommer och kollar. Men vad gör du? Åh, det är så gott. Vadå? Vi ska ju till Älvsborgsbron här, mycket bättre. Ja, de kommer ju vara... Kan vi göra en U... Han är smart, han fortsätter springa neråt. Kan vi göra en U-sväng här och åka Älvsborgsbron istället? Ja. Skulle vi kunna göra en U-sväng? Vänd. U-sväng och Älvsborgsbron. Om du vänder här. Kan du vända? Nej, det tar lång tid. Det är helt bättre. Ja, vi betalar extra. Jag swishar. Nej, okej. Ja, nu är det för sent. Åh, jag får panik alltså. Ja, men jag säger ju det också. Fan, jag körde vi inte. Det här blir inte bra. Ja, det är en minut alltså. Vi får låsa bilen. Det får vi göra. Om vi gör så här, jag swishar dig. Istället för att köra åt det hållet nu, kör åt det hållet. De får inte komma ikapp de här. Ja, men skit i kartan. Vi kan ta en liten omväg. Skit i kartan. Vi kör ut på stora vägen. Vi har 1 minut på oss. Vi måste få bort de här grabbarna alltså. Nu kommer han. Nu jobbar han. Det är 30 sekunder. Det måste så mycket du vet. Kolla. Är det igen? Fucking legend. Nej, jag alltså, kör i förväg. Nu är det pin. Ja, lägg upp. Kör. Vi måste lägga upp. Lägg pin. Sväng inte vänster här. Kör rakt fram. Du måste rakt fram. Men det kostar mycket du vet. Ja, men vi betalar dig. Vi swishar dig. Vänta. Kom igen. Grönt. Klick.
Det hade vi sprungit runt. Yes, så ja. Han har sprungit hela stan. Nej, nu är de långt borta. Alltså, Niklas, kolla på klockan. Nu är klockan 13:00. Nu skickar vi pin. Ja, nu har vi fått en pin här då. Ska vi kolla vart den är? Vart är den? Det är det fan nära. 10 minuter. Ja, nu springer vi. Jag börjar leta efter JLC här nu. Så jag tänker mig att de är i närheten. För jag tror de fint oss först. Först var det ju Haga där. Tog de taxi därifrån för att sen komma tillbaka. Hur långa många minuter är du bort, Leon? 4. 4 minuter bort. De är nära nu. Yep. Vi har ju fått en pin att de ska vara kvar i Haga. Ja, de var i Haga för typ 10 minuter sedan ish. Så vi tänker Frölunda Borg. Nu befinner vi oss i närheten av Haga. Där de blev hittade första gången. Vi går... Ja, ett år här. Vi har kollat upp vart de var och vi går ungefär ditåt liksom. För att inte vara... För vi tror att de kommer röra sig runt här någonstans. Nu är vi i Haga. Vi sprang hit för de var här. De har redan blivit tagit en gång. Vi gick av när vi satt på extrabussen. Då hoppade vi av vid Heden. Nu väntar vi på nästa ledtråd som kommer om typ om 5 minuter. Det här är lite roligt. För vi har ju aldrig någonsin varit i Karlatornet innan. Jävlar, kolla upp! Nu är vi här. Mm. Du, vet du vad det kallas? Okej, guys! Gylfen. Ja, gylfen. Du fattar mig. Ja, mm. Som den ser ut när man klämmer pungen kuken, i. Ja. Då blir det så snett. Men du, de här balkongerna var inte storare. Om du tar 60 mil och köper den högst upp. Tjena, gubbar! Tjena! Vad gör ni? Jaha, tjena. Får jag ta en bild med? Ja. Är det okej? Ja. Vänta, Nelly, nu är det... Jävla, jävla tur vi har nu. Ja. Vi behöver det här med, eller? Nej, inte nu. Nej, inte nu. Vi kan i så fall göra det jävligt billigt. Alltså, det är inte alla då. Vad fan är oddsen? Alltså, jag var 100% säker på. Tjena, fan, vi hittade ju första plats. Han hade ingen aning, det var asbra. Okej, vi hade ingen tur där borta i den delen av stan. Så nu åker vi vidare till annan del här. Ja, här var det ju tomt vid Gustav Adolfs torg. Jag tror vi ska inåt mer ditåt nu. Nu är jag nästan exakt där som de skickade pinnen. Jag har inte sett någon än så länge. Men det är snart dags för en ny story. Klockan är 28 nu. Nu är vi vid Järntorget typ. Vi åkte en station för långt. Vi var då lite skirrade båda två, men... Och bara kollar omkring efter... Ja, efter kamera. Efter en kamera liksom. Ja, tyvärr så hann vi inte hitta dem. Vi var 700 meter ifrån. Nej men ja, så nu är det bara the grind is going on. Vi tror att de åkte in en jävla taxi eller så på en spårvagn. Nu åker vi mot Torslanda, Hisingen. Som sagt, vi tror att de rör sig lite längre bort. Det är en jättebra prediction. Ja, ny plan. Vi väntar vid domkyrkan på en bänk. Vi befinner oss nu vid... Oj, så. I Frölunda Borg. Vi väntar in någon ny ledtråd nu. Det ska komma om typ så 10 minuter eller någonting. Mm. Det känns ju onödigt om de kommer hit och här har vi suttit liksom som att nej, de kommer inte. Exakt. Så att vi chansar fortfarande. Mm. Ah, coolt alltså. Ah. Riktigt fett. Men är det lite som... Niklas. Vad sjukt det känns. Niklas, det ska gå 20 våningar till över detta. Öppnar 1 september. Så fort hotellet öppnar så kan man liksom be room service. Ja, men jag vill att du bäddar och städar innan jag kommer hem. Liksom. Vi tar hissen ner för att gå på gymmet då. Så vi hotellet delar gym och sådär. Ja, nu kör vi en bild härifrån då. Och så jag tycker det ska vara tydligt att man fattar att vi är i Karlatornet. Nej, de är i Karlatornet. Okej, andra sidan. De är fucking Hisingen. Det går bussar dit. Du vet att vi var spelar bowling. Ja. Där är de. Okej, vi drar. Vi ser nu de är vid Karlatornet. Och vi är på skolan här på Lindholmen. Så nu tar vi er. Alltså, nu är vi... Lukas la upp en story precis. De är i Karlatornet. Så jag ska försöka ta mig dit så snabbt som möjligt. Och se om vi kan ta dem innan de hinner ut. Det kan bli jävligt tajt alltså. Jag sa ju det, de är ju på Bräcke. De är draken. Ja. Nej, det är Bräcke. Nej, de är ju på Bräcke. Och de var på Hisingen. Jag säger ju det. Eller vänta. Eriksberg, där är Eriksberg. Ja, det är Bräcke. Och nu drar vi. Vi får gå upp på någon gata här. Någonstans här. Ja, det är långt bort som det är. Borde vi springa nu egentligen eller? Ja, kanske. Ska vi neråt ditåt då eller? Vad säger vi? Ska vi ta bussen eller? Det är smidigare. Jag tror båten kommer ta... Oj, vi bussar pass. Eller det var mycket folk i. Vad ska vi ta båten då? Ja. Vad säger du? Båt eller buss? Båt. Vi kör båt då. Ja. Det är kul. Ska vi ta kaffe eller? Nu tar vi. Ska vi ta kaffe?
ska bara springa och ta en kaffe eller? Ja, nu är vi på Lindholmen vid Galatornet där. Där de var. Och vi är 100% sure. Men nu ska vi bara... Här är bilden. Här är bilden. Man ser ställningen på Galatornet. Ja. Så nu går vi runt här och scoutar lite och ser vart de kan vara helt enkelt. Vi ser vid Galatornet. Jag vet hur som. Jag har ingen aning. Nej, gud vad läskigt det här. Nu ska jag springa. Är de här borta? Spräng, spräng, spräng. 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 Så hoppa in i bilen. De behöver inte fånga mig. Jag lämnar mig här. Lämna mig. Hoppa in i bilen. Fem meter. Fan. Åh, herregud. Bra sprunget. Ja. Herregud. Jag har ju ännu lektion. Ja, men det har du ju. I skolan där. Nej, men helvete vad sjukt. Såg ni oss eller? Nej, jag vet inte. Jag skulle hämta min NO-bok. Ja. Så ropade han bara, de är i Kolatornet. Så vi bara började kuta så här ner för trappan och grejer. Men då är det så här att ni... Nej, det här är sjukt alltså. Det här är helt galet. Vi var ju helt säkra på så här, nej vi har ju skola och grejer. Ja. Vi tänkte, det här kommer ju aldrig gå. Du var ju först på oss. Ja, ja du får allt. Så, nej, det får ni bestämma själva, men det är du som får välja en av oss, mig eller Jonas. Vadå? Ja. Jonas? Ja, ni har så här, en har... Du får bara välja en av mig. Tänk så. Om jag tar dig då, tar dig då. Är du med? Ja. Första bit. Oj! Nej! Jävlar! Chilla vad fett! Ja, det är sjukt. Bra, nej. Grattis. Tack så mycket. Det är 10 000 tankar på det. Bra! Procent, ja, fan. Du får kolla, han kanske kan ge dig på strumpor eller någonting. Chilla och skjuta. Nej, men vi delar ju på det såklart. Ja, det är bra. Det är självklart. Nu måste vi sticka. Ja, vi har det. Ha det bra. Vi kan se er. Unna er. Okej. Det är till skolor överallt. Vi har ju möjlighet nu att åka någonstans och sen skicka därifrån. För nu har vi ju paus. Ja, exakt. Alltså, nu har vi paus igen. Alltså, nu kan vi lika väl starta om igen då någonstans. Så där, mina vänner. Från Hagakyrkan till Läppstiftet i Göteborg. Vi hann inte ta dem. De har blivit hittade igen för andra gången. Så de har blivit hittade 2 av 3 gånger. Vilket innebär att vi har en chans till på oss. Och det är ju som man brukar säga, 3:e gången gilt. Så att jag hoppas att vi kommer kunna hinna med att ta dem nu. När de skickar nästa pin om cirka en halvtimme. Okej, nu har de ett hittare här tydligen. Har vi sett på deras story. Kring Karlatornet antar vi. Det är svårt att veta. Så vår plan nu är att vi drar... Vi fortsätter med vår gamla plan, vi drar till Slottsskogen. Ja, vi blir lite fintade på förra stället här nu. Fan, var vi på Hisingen och såg vi in till stan. Nu är vi här på Drocken och se om det händer något där. Är vi dåliga eller? Eller är det här enligt plan? Men är vi kassa? Nej, men det är ju för mycket folk. Ja, men alltså, vi är dåliga, jag tror, 2 timmar. Jag tror att vi måste, alltså så som vi sa, vi ska åka direkt liksom. Vet du nu? Nu, den tredje, vi har en grej kvar. Ja. Nu blir vi inte tagna. Alltså nu är det, vi kämpar för våra... Nej, vi klarar oss hela vägen fram. Det har vi i och för sig gjort, men alltså... Och det är det bästa priset med. Nu kommer de springande. Nu kommer de springande sen. Nej. Är det paus nu? Ja! Vi har precis blivit tagna. Nej! Jo, precis nu. Vad sa du? Det bara yes. Såg du oss från bussen eller? Ja, jag kommer inte härifrån så jag är på väg in till stan. Jag vet inte vart det är någon. Va? Är du på väg in till stan? Ja. Kom, jag har att jaga eller? Ja. Nej. Och så såg du oss här? Ja. Vart är du ifrån då? Örebro. Men gud vad sjukt. Jag har nu, vad fan. Okej, det här är egentligen vår sista stopp vad vi tror. För vår hypotes är att de kommer vara i Slottsskogen. Sista stoppet här. Är de inte det, vi lite... Då är vi lite ut ur leken. Då är vi körda. Men just nu är vi mellan, högst upp på berget här och mellan Säldammen och Plikta. Jag tänker vi är de mest ikoniska platserna de kan vara på. Vi kom på bästa idén nu. Vi åker till XXL eller något sånt, köper ett tält, åker till Slottsskogen, slår upp det och så gömmer vi oss i tältet. Ja, ja. Det är asbra! Ja. Och så kan vi filma ut lite. Nej, då skickar vi en bild eller någonting vid Sälarna. Ja. Tältet har vi där nere, så tar vi ut kameran ner och filmar upp mot Sälarna. Ja. Ingen kommer våga gå fram och bara, undra vem som ligger i tältet. Alltså, nej! Det gör man inte. Nej. Men det kommer ju vara ett enda jävla tält i hela skogen. Men det är roligt. Och så hör man också. Men de kommer ju bara gå fram och öppna. Tror ni det kommer funka? Man gör och gömmer sig bakom ett... Nej, alltså, vet du vad? Vi köper sopsäckar också. Och lägger utanför så tänker folk så här, det är någon fest eller så här. De så har... folk slänger skräp. Nej, för jag tycker det är jävligt skräp. Exakt. Det är ju för roligt. Ja, det är bokat. Jag måste bara ändra det. Jag vet att vi inte...
Men grabbar, vart ska vi? Köp en slott. Slut på slottskogen. Vad säger du? Du tar tre dagar på att bygga. I fönster också. Se vad vi står i då. Tänk att vi kommer 100 pers. Vi ska precis börja bygga. Det tar tre dagar för oss att bygga. Vad säger vi då? Vi har paus. Just nu kan man inte ta oss. Vi är bara sådana jävla gubbar som vill leka. Ska vi åka och köpa ett tält och sätta upp i slottskogen? Alltså, de kommer ju lätt öppna tältet. Så jävla tur. Du vet vad jag tänkte på? Om vi ska klättra upp i ett träd och gömma oss. Det är för fan inga blad. Kolla alla träd. Och de står så. Kolla. Kom ner, era idioter. Ska vi åka och köpa ett tält och sätta upp det i slottskogen? Det kommer vara mycket folk i slottskogen. Vi har 20 minuter på oss. Ja, men det finns ju ett sånt man köper som man bara fläcker upp. Nej, första pinnen kommer ju i så fall vara på Backaplan. Ja, exakt. Det är bra. Ja, nu blir det biltema och tält. Nu, kolla. Det är så vackert, va? Oh. Jävlar, en länse. Ja. Här, ja. Kolla. Är det en sån? Hoppa upp tält. Det är exakt det vi ska ha. Ja, det är en två pers. Men vi står på knä, det är lugnt. Men vi måste gå. Oj. Ja, och så hänger den så. Du, munnen. Sätter ut en sån. Ja, pågår. Det är lite kul. Ja, det är kul. Nej, fast det är för uppenbart, va? Du, ja, men du kan fan bli polisanmält. Om du vill gömma dig. Här folk tror att någon jagar i slottskogen. Vi sälarna sätter vi upp det. Nej, vad hemskt. Då är det dags för location. Det är ju passande att vi sitter i en taxi nu. Så blir det svårare. Det här är ju för lätt för de som jagar. Det är ju jävligt svårt för oss alltså. Det är helt otroligt svårt. Ja, men vi är på väg till slottskogen. Vi ska sätta upp ett tält någonstans. Och förhoppningsvis lyckas filma er, alla de som jagar. Ja. Köra ut länsen genom något litet hål på tältet, ligga där i och fånga folk. Det hade varit kul. Alltså vi är så nära. Kolla, de har ju åkt på den. Ja, det är ju stora motorvägen. Men de kan inte vara på väg upp. De kan inte åka upp mot, alltså, fucking Gamlesen. Nu är vi vid Hisingen. Och det är väldigt många som springer runt här. Så de lär ut sin location. Men kolla vart det är, Lundby då. Lundby, ja. Lundby. Vi åker till Lundby. Boka resa till Lundby. Eller så tar vi 17-bussen direkt. Ja, de är här. Vid Killers Park. Det är Ramberget. Ramberget, ja. Vi tar femman, kom. De är ju här. Jag såg att de såg tre män. Och jag såg dem springa. Okej, vi delar upp oss, Alice. Vi är vid Kungsten nu. Vi var på väg mot Strallunda torg. Men vi såg att de åker på highway typ på Hisingen. Häråt, i högerfilen. Vi tänker att vi väntar här. Vi kollar in i alla bilar som åker. Alla taxis och bussar. Jag vet inte hur bra vi kommer se dem. Nej. Men då är vi så här, om vi ser dem här. Vi är ju i princip 5 minuter ifrån dem. Exakt. Vi tänker, ja. Vi är lite osäkra på om de kommer dra ut till typ Torslanda, Saltholmen. Men då går det spårvagnar till Saltholmen precis bakom här. Ja, där la de då ut att de var långt härifrån. Så jag tror vi kastar in handduken här alltså. Ja, det är nog kört nu. Ja, nu vi har gjort vår bästa. Men det var roligt. Där får ni göra igen. Ja, nu är vi framme i strax utanför slottskogen. Vi hoppar av här, traskar vi rätt upp i slottskogen. Så försöker vi få upp tältet direkt och sen så hoppar vi in och gömmer oss. Ja. Vi ska, Lukas, du ska lägga upp en bild om 19 minuter. Ja. Alltså här, så vi skyndar här oss till slottskogen. Är inte det ganska uppenbart? Ska vi ta här någonstans? Här uppe? Ja. Men du, innan nu kommer det folk. Nej, jag tror det var någon. Nej men du, ja, vi kan inte stå så här uppe. Nej. Men kom, det kan vara någon i bil som åker förbi. Bara gå förbi. Ska vi inte köra att vi är slottskogenområdet? Alltså folk kommer ju gå lite överallt här nere ju. För här kommer de inte hitta oss. Nej, inte en chans. Vi skickar bild nästa. Jag vet, men vi skickar en bild och då är det på tältet. Ingen får se vart det är. Typ att vi ligger i ett tält. Ja. Och sen pin, då skickar vi pin. Och då ligger vi kvar. Men om vi gömmer tältet. Ja, och så skriver vi först en hit. Ja, exakt. Helvete, vad roligt. Ja. Börjar det regna här, Märta? Där åker två stycken. Leta dem. Det är ju jättekallt.
Ja, jag vet. Det är svinkallt och det regnar. Kunde ni inte valt en lite bättre dag? Nu är vi verkligen nära, tjejer. Alltså, ni ser min vlogg när jag bara, jag hade ju bara kommit efter. Alltså, tjej, nu är vi nära. Men alltså, jag såg i Riddels jag springa. Du skojar? Nej, alltså de sprang framför några killar som jagade dem. Men jag såg inte vart de sprang. Men jag tycker vi delar upp oss. Nej. Men det är jättedumt. Nej, men det är väl skit ut. För jag blir sugen bara att kolla Elgiganten då. Men alltså bara de inte hittar dem bakom huset. Alltså, vi satsar som 12 man. Det gör vi. Ta 10 minuter dit. Till Tynnered tar det 18. Bill kommer om en kvart så att det är rätt lag. Om de ens halv 12 då är vi spot on. Nu sitter vi här egentligen och tog en liten våffla här. För jag tänker, det kanske inte är helt över. Vår sista hopp är att de, av någon anledning, från den punkten de är nu, skulle välja åka till Slottsskogen. För det är, hur långt är det? Det är knappt 10 minuter kvar till nästa pin. Eller bild. Nästa gång kommer en bild. Så om de är på plikt där åt det eller någonting, då tar vi bara cyklarna ner väldigt fort. Så vi ser om vi kan ta dem. Det är vår sista hopp, annars så är det, annars är det över. Är det med nu? Är det med nu? Ja. Vi går till Leviosa. Nej fel håll. Så. Du var ju. Du var ett stort du. Ja. Hoppa in då. Nej, det är ju två tar. Ja, så lägger vi ut. Så rullar det inte ner. Du, så lägger vi ut. Kör, kör. Nej men du. Varför gör vi så här? Nu ligger vi och väntar. Men det är inte en jävel kommer hit då. Nej, men grejen är ju att går vi ner till Slottsskogen nu så kommer vi bli hittade. Ja. Vi måste ju typ göra så här. Ja, det är här då. Ja, men vi ska ju jobba oss. Kan man det? Det här är så jävla... Alltså, vad gör vi nu? Alltså, jävla meningsfullt jobb. Ja, men det är så jobbar. Kolla, här är vi GoPro-fack. Ja, det hade vi det. Kom, Niklas, det finns lakrisbåtar. Eller brålåk. Alltså, de var jättegå. Ska vi skicka en bild? Så här, på Niklas härifrån. Nej, då överflöjer man för mycket, va? Vad gör vi nu? Nej, men, vi sitter mitt, alltså. Det är inte en käft som kommer förmodligen hitta oss här. Men jag säger ju det. Alltså, vi är uppe i en skog någonstans. Vad fan är vi? Det ska vara svårt. Ja, det ska vara svårt. De andra, vi får ju säga det. Den sista är svår. Det är lite fruktansvärt kul av det så att alla har lagt ner. Det är ingen som jagar oss längre. Lite vid tält från Biltema och käkar brålåk. Nej. Man blir lite småhungrig när man sitter så här tältar. Så vi lägger en fodora och så ser vi om vi kan få hit det. Kommer han upp hit då? Ja, det måste han. Vi bor ju här. Men är det inte bättre att ta en fodora market, du vet? Något gött, någon dricka och lite små... Jo, det kan vi göra. Det kan vi göra. Tror ni vi kommer få hit det? Ja. Alltså adressen här nere kan de ju säkert lämna. Men inte just i tältet. Det är ju ingen egen adress det här. Men vi skriver ju anteckningar upp för backen, tältet. Vad vill ni ha då? Ska vi göra det? Ja, det gör vi. Tror du ja. Han kommer hit då? Fan vad roligt. Red Bull? Ja, det kan jag tänka mig. Fyra Red Bull. Ja. Ett fyrpack, sockerfri. Ja, det är bra. Ja. Kan du beställa kondomer till mig? Red Bull och kondomer? Eller va? Nej. Lägg till lite kondomer. Men det är inte de som packar det som kör ut, va? Nej, men de som packar det här kommer ju bara, vad fan, Red Bull och kondomer. Du kör. Jag tar det. Det är asbra på kontoret om jag ska trycka på en. Alltså jag orkar inte min komiska ådra så att den är så jävla tydlig ibland. Om Niklas står där, alltså kolla vägen här, det är inte så alla ser ju upp hit. Frågan är om vi inte ska... Den bilden, folk kommer komma nu. Det vet jag. Tror du det? Ja, jag är säker på det. Det är imponerande i så fall. Ja, men det kommer de göra. Det, alltså, det tror jag, det är 10 000 som står på spel. De är här. De är här någonstans. Jag ser ju inte, det där känner jag inte. Ja, ny bild och vi tror att de är i Slottsskogen. Typ i Frölunda, precis där vi var. De är i tält. De är här. Det är klart de är på Ramberget. Det är klart de är på Ramberget. De tältar ju. Kom igen nu. Kom igen. De är ju inne i skogen här någonstans och trycker de jävlarna. Jag har gått upp på Rambergsvallen. Du tänker att ni är på Ramberget. Typ där. Okej, nu har något hänt här. Vi kanske har en chans. Det finns en liten chans att de är i ett... De har lagt ett tält.
Och jag tyckte jag kände igen omgivningen. Vi får se, i bästa fall är de rätt in bredvid frisbeegolfen i Slottsskogen. Gubbar, det är folk som hittar oss nu. Nej. Det är folk som hittar oss. Jag ser dem, de ropar den, de har cykel. Ska vi sticka då? De ropar det, ej. Kom nu. Jag ser dem. Kom, stick bakåt här, kom. Gubbar, kom. De har hyrcyklar, de parkerar nu, de springer. Kom. Vi springer. Skit i fördåra. Spring, gubbar. Hur fan kunde de hitta oss så jävla snabbt? De kommer komma hit oss. Ska vi springa in här då? Bakom bilen där. De sprang ju ditåt! Jag såg dem! Där är de! Jag ser er! Jag ser dem vid skorna, springer i skogen där. Kom. Vad ska vi springa? Det är öppet, lås! Lås! Kom! Lås! Spring! Nej. Vänd. Där är de! Vi får på vår spårvagn, hoppa. Det räknas inte detta! Han springer. Gud, men de måste komma. Ja. In här. Kom. Spring. Det är lika bra att komma fram. Stå inte, kom. Ställ inte vägen. Vi ställer här. De vet ju inte vart vi sprang. Vi går upp till Finåtens hus. Boka en taxi dit. Det är inte säkert, vänta. Det är inte ens säkert att han kommer detta. Vi spänner sig igenom hela. Han tror kanske att vi stannar på en toalett. Det är inte ens säkert att han är här. Nej, men då hinner vi upp dit. Vi bokar en taxi där uppe så sticker vi. Okej. Okay. Här kommer du inte in. Okej. Okay. Jag tror jag har dem. Ett, två, tre. Åh, helvete vad intens alltså. Vi klarar det. Fan, tältet. Jag har beställt förlora för 300 spänn till tältet. Vänta. Vart ska vi? Någonstans bara. Någonstans. Havallon. Vi tar Havallon. Ja. Du vet vad som var så jävla roligt? Jag, som du säger, jag känner mig som ett barn igen. Ja, jag med. Det var askul. Det var som att jag hade kastat ägg på någons hus, ja, och stack exakt, du vet. Exakt. Fy fasen alltså. Jag var så jävla nära. Han. Det var min kondition som tog mig. Jag var ju precis bredvid dem. Hur räknas inte det? Jag borde ju för typ vara hälften av prissumman. Men ja, nu vet jag inte vart de sagt. Där uppe står ett fucking botttält. Så vi tänker att vi går upp och lyssnar lite kanske. Nu är vi på Ramberget. De verkar... jävla vilken utsikt det är. De verkar inte vara här i närheten i alla fall. Kom nu. Gubbar. Så ja! Vi klarar det. Fy fan vad sjukt. Alltså jag har blodsmak i munnen alltså. Ja, va? Fattar ni hur nära de var? Helvete. Det där var för jävla roligt. Men de var för långt ifrån, de måste ju ta oss. Jag är helt genomsökt alltså. Tänk om de kommer. Men du vet du vad? Nu får bilen stanna alltså utanför entrén till Avalon. Ja, utanför dörren alltså. Kolla nu, ser man dem. Ja, då vinkar vi. Kolla nu, ska vi se. Här uppe står ju tältet. Oh, vi ska åka. Men vet ni vad? Vad sjukt det där var. Var det när vi sprang in i huset? Ja, men kolla vad tydligt, man ser tältet. Man ser det jättetydligt här bra. Ja. Kolla, det kanske är flera här. Kolla, det går några killar där med. Ja, det är där nere, ser ni det? Ja. Ja, de letar, vet du. De letar, kolla de killarna här nere. Hej! Tjena! Kör! Fan vad kul! Nej, kolla, där kom fler tjejer letande, sorry. Ja. Det är någon annan också. Och där kommer en kille på sparkcykel. Ja. Oj, det är svin mycket folk i Slottsskogen. Kör! Nej. Det är... precis förbi en taxi. Och jävlas med oss. De filmar oss via taxin. Fy fan. Rätt in nu bara. Är rätt in där nu? Ja. Nu ligger pinnen. Alltså en bild på kartan och så en pin location hit. Vi måste åka in nu. Vi kommer bli tagna nu. Jag är säker. Vi blir tagna nu. Jag vet det. Innan vi hinner åka upp så kommer vi bli tagna. Kom. Tog du all kamera? Jag har med. Har du en kamera? Nej. Ja, men jag tror jag glömde den nu. Va? Den ligger där ute. Nej. Fan, jag är så vimsig alltså. Fy fan. Vimsig. Vindel kläcklar upp en kron. Du
skämtar, de är på... Du skämtar att de är på fucking Hisingen. Nej, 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 de är vid Domsjö. Eller de är liksom inom... Du skämtar. Du skämtar. Vart är det? Vart fan är det? Det är Domsjö. Är det Solhallen? Du är Solhallen. Så. Nu är vi 2 minuter. Kanske 3. Nu jävlar har vi. Och vi satte den att ta den här spårvagnen. Vi gjorde det. Så, alltså vi... Om vi inte vinner nu, då... Om vi vinner börjar jag gråta, om vi inte vinner då börjar jag gråta. Okej, det här verkar kört alltså. Vi har precis gått runt hela Ramberget, typ 13 varv. Snälla, och nu har de skickat ny location på Kungsportsplatsen. Om ni var på Ramberget, säg det bara. Så nu är vi på väg, vi har bokat en bolt nu till Kungsportsplatsen. Så vi ser, det är säkert någon som hinner före men det regnar som fan. Ja, nu skickar de att de var vid Kungsportsplatsen precis när vi kommer hit. Ja. Så att jag tror att vi får accept defeat eller? Ja. För det kommer ju komma, i och med att de är så centralt nu med, så kommer det komma någon dit nu liksom. Exakt. Nu har vi hittat tältet. Ja. Det var ju alltid något i alla fall. Exakt. Jag tyckte det var bra att det här tältet och sen stanna. Jo, det var så bra. Ja, kanske. Det ser ut att vara rätt plats. Jo. Sista platsen nu. På väg rakt igen till Råköne. 10 000 ska fan hem. Det här är så jävla... Där, kolla, de kommer nu. De två. För de två, ja. Ja, men vänta. Där är jag, Nej, vänta, vad är de där? Tänk om de blir de första. De letar. De letar, kolla, de springer. Åh, det här kommer två tjejer också. Ska jag kolla? De filmar ju, de har den vertikala telefonen. Men de fattar att vi är Pavel och Rosa. Kolla, men här är flera tjejer, här är massa som springer. De är på väg hit. Men alla, de har filmat. Alla springer i Salahallen, det är folk överallt. Det här är så jävla kul. Kolla, han ser oss. Du, han såg det förut. Han är i skjortan och kläppen. Han har letat hela dagen typ. Kolla, de kommer in. De springer. Nu går de in i pappan. Spring in. Går de in? Ja. Hur många är ni? Tre stycken. Hur många är ni? Vi är tre. Vi är bara ni tre. Ja. Vi är tio. Det är tio lax. Gubbar. Är det ett skämt här? Nej, vi tar dem. Nu knackar det. Jag spurgade det. I need to go. Det var sjukt. Nu gärna. Det är det. Fan, snyggt jobbat. Tack. Det såg jag innan idag. Jag har skolan för att det. Vi har stått här och kollat ner. Det är så många som springer runt här. Alltså, här de är mindfuckade in i salen eller springer hem. Är det så? Ja, det är folk springer bort. Alla tror det är där inne. Men alltså, Avalon, det tog jag. Alltså, tyvärr är det så att de varit in precis innan. Men gott tröstpris. Ja, absolut. Nej, jag skojar. Vi har ju bara ett pris kvar faktiskt. Ser vi på balkongen? Ja, det kan vi göra. Det är varmt. Vi är varma. Vi har sugit oss. Ja, men som sagt, det sista priset är ju denna. Lukas blir med sitt pris först. Och Kalle blir med sitt pris sist. Och ni vet ju inte vad det är. Men här är sista i alla fall. Ja. Är du aldrig öppna? Ja, du får öppna och kika. Förbörring. Ja. Nej, det är tomt. Ja, det är tomt. Det var inget sätt. Ja. Kolla. Öppna då. Ja. Nej, det var tomt. Ja, tomt. Men ryggsäcken blir ju skit. Du får ta en ryggsäck. Var du tomt där med? Ja, det var också tomt. Ja. Det gör vi då. Var det med ett... Vi vänder... Vad här kan det vara? Blandar vi ihop ryggsäckarna nu, eller? Ja, det är 10 000. Kontant. Ja. Vad sjukt. Ja, det är mer. Ta dem. Ta dem. Kasta ner den på gatan. Nej, fan grattis. Vad ska ni göra med sålarna då? Ja, det blir lära köpa lite kläder. Nej, spränga vännen. De det är ändå helst snart, det är helst snart. Ja. Hur kommer ni dela dem, er tre eller? Ja, det är väl tanken. Vill ni köra ett outro? Ni har ändå spelat in idag. Ni får avsluta klippet. Ja. Absolut. Ja. Vem tar han något gemensamt typ? Spränga outro bara. Bara spränga park typ. Spränga park. Spränga park. Nej, men ja. Lite ödmjukhet i alla som står där nere, att bra jobbat. Ja, faktiskt. Ja, det är bra. Det är riktigt. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi syns nästa vecka. Så får vi se om det blir något så här. Kanske i Stockholm nästa gång. Ja. Vi får se. Tumme upp videon. Ja.
Jättemärkt.